Träffas. Fläkten fungerar inte. Ja, det är för fan inte mitt problem, det är inte jag som lagar maten. Har du sett den här förresten? Kolla. Den här, det är en del från ett vapen, från en kulspruta. KSB MG42, kallades för Hitlersågen under andra världskriget. Den fick jag av farsan när jag var liten då. Spela över en hel jävla Mr. Porr-samling. Alltid någon mening. Va? Kommer till ett nytt hus. Jag hittar en massa skumma prylar. Jag hittar en kulspruta och det saknas en vital del. Och vem är det som har den delen? Moi. Bubben! Jag vill ha nya läppar nu. De har blivit små igen. Det kom guppe ur den också. Fy fan, vilket tryck alltså. Hörru, vad gör du för något? Det blir hål i väggen här. Aj, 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 aj. Fan håller du på med? Den åkte igenom. Vadå? Jag är ju skadad med benen. Är du skadad nu? Ja. Okej. Okay. Kan vi kolla då? Ge mig den. Jag kan inte nå den. Vadå? Du kan inte? Mamma kommer inte upp här. Hjälp mig nu. Fan, du är fan skadad ju. Okay. Vad gör du? Vad är han? Jag skräpp där! Vad är han? Barn är som pension. Ju mer jag investerar, desto mer får jag tillbaka, som de sa på banken.